Jag heter Oskar och det här är min fru Alva. Tja. I somras körde vi 400 mil i elbil. Målet med resan var framförallt att dricka bra kaffe, dricka lokala naturviner, äta god mat och uppleva mer av Europa. Hur skulle det gå att köra elbil? Från Stockholm via Nynäshamn, Gdansk, Krakow, Bratislava, Dornberg, Bologna, Steinach-am-Brenner, Nürnberg, Berlin och tillbaka via Gdansk. Häng med så får du se. Första minuterna av den ofattbara elbilsresan genom Europa. Så nu åker vi över Skanstullsbron. Här borta någonstans bor vi. Nu är vi i Nynäshamn. Och här är det där som är båten. Waffle. Det är ju ett slott i Krakow. Ska båten se ut som ett slott? Och det är därför det ser så konstigt ut. Vi ska ju färdas i den här ID3an. Det går inte att öppna bagageluckan. Då låter det så här. Det har blivit något fel. Och när man sätter sig i den, då säger den så här. Och jag har uppsökt verkstad och det var ingen fara, sa de. Jag hoppas att det stämmer. Nu har vi fått våra boarding passes. Här har vi Oskar. Adult. Sen har vi jag. Jag är en additional person in the car. Känner du dig avhumaniserad? Ja, lite. Här har vi också lite Pilla. Till Elis. En waffle. Känns inte helt tryggt. Det är bara att hålla tummarna. Annars får vi acceptera vårt öde då. Nej, men det här är snapback zone som Elis ska stå i natt. Då är vi ombord på Waffle. Första matupplevelsen den här resan. Jag drack lite öl i plastglas. Och då får man tänka på sitt grepp. Första polska ölen. Hur tror du vi tänker tillbaka på det här när vi sitter i Italien? På den här kulinariska upplevelsen. Alltså, var plats har sin skärm. Vad gott. Nu har vi fått tag på kaffe. Jag sitter och liksom chillar här lite grann. Och Alva tycker inte om att sitta. Nej, jag får så ont i ben. Jag tycker det är skönt. Vidrigt kaffe. Vad fint det är. Ja, vi får stå här på bildäck och hänga för att våran lilla bil står där och dörrarna öppnas pretty soon, så. Nu är vi i Polen. Där är väl den konstiga båten som, ja, den hade ändå något. Den hade något, men det hade inte hytten på natten i alla fall. Jag har varit en för jävligt mat. Jag vet inte om det hörs, men det är ett ljud. Ett rytmiskt ljud. Så hela natten. Sen plötsligt kommer in en annan ljud. Som är lite mer knackande som joinar det där. Sjukt. Nu ska vi köra vidare här mot Ionity och ladda. Ja, okej. Vi kommer behöva köpa något. Okej. Okej, ja. Första laddstoppet.
tackar. Nu går vi och käkar lunch. Laddstopp nummer 2. Sa precis att vi inte har sett en enda elbil än så länge. Här har vi den första. En positiv grej med att det inte är några andra elbilar är ju att det alltid är ledigt på laddstationerna. Nu rullar vi in mot tredje laddstoppet här och helt tomt. Som vanligt i Polen. Funkar inte. Aj då. Oskar har lite problems med laddaren. Hoppas att det löser sig. Ja, nu lyser det rött på bilen också. Vi testar en annan. Sådär ska vi se ut. Så, men då tycker jag att vi går till Porto Grill och käkar, eller? Ja. Så lite suspekt ut. Jaha, nej det är inte det där huset. Det är 50 meter that way. Medium rare. Då är det straight to the boende i Krakow. Nu är vi framme i Krakow. Så här ser vårt boende ut. Där är toaletten. Ett kök. Köksbord, stolar. Säng. TV. Så är det en balkong här som jag inte har inspekterat än. I nästa avsnitt hänger vi några dagar i Krakow, där Alva går loss i en second hand-butik. Jag har spenderat över 1100 kronor på second hand. Jag blir förföljd av bil. Och jag har också fått frukter. En tatueringstid bokas på, av och sen på igen. Men framförallt hittar vi till en magisk naturvinsbutik som kommer att sätta prägel på resten av resan. Vid Donken tror jag. Ja, det finns inga andra val. Nej. Häng med, det blir kul.